Om du som undervisar hos oss har fått ett nytt konto för Canvas så blir du säkert besviken när du loggar in på det, för då kommer det att vara förmodligen väldigt tomt. Men det här kan du själv göra någonting åt om du fortfarande har tillgång till det gamla kontot. För det du ska göra är att du med ditt gamla konto går in på dina kurser och så lägger du till ditt nya konto som lärare där. Sen blir det lite läskigt, för sen bör du helst plocka bort gamla kontot så att det inte uppstår någon förvirring om vem som är vem av dina båda identiteter. Och det är ju lite grann som den där trollkaren som blev törstig och drack upp sig själv. Men vi kommer till det. Så jag ska visa hur det går till. Du tar och klickar på en kurs i taget av de som du vill ha in på ditt nya konto. Och när du kommer in på kursen så ser du till att du har kursens meny framme. Den får du fram genom att klicka här om den inte syns. Och så väljer du det som heter HKR-verktyg. Inne i HKR-verktyg så söker du upp ditt eget namn. Och så lägger du till ditt nya konto. Klicka på det och välj lägg till. Så ska du komma med här i listan. Och sen bör du alltså då även ta bort ditt gamla konto. Och det gör du med den här lilla papperskorgen. För att nu se så att det här har blivit rätt så går du tillbaka till översikten. Och då ska den kursen ha försvunnit härifrån. Och sen är det bara att ta nästa kurs och göra exakt samma sak där. Se till att du hittar den här menyn, och är den borta så är det denna funktionen. Och så trycker du på HKR-verktyg. Och så söker du upp dig själv. Du lägger till ditt nya konto genom att klicka på det och klicka på lägg till. Och sen tar du bort ditt gamla konto genom att klicka på den lilla soptunnan. Och om du har gjort rätt och kommer till översikten så ska kursen nu vara borta härifrån. De här två sista som ligger kvar, de är programytor, och de kan du inte göra på det här viset med, utan det kommer att uppdateras automatiskt i och med att du har flyttat över kurserna till ditt nya konto. Varmt välkommen till ditt nya konto!